Kom igen, pack race! Kom igen nu, grabbar. Tolka ut varandra samtidigt. Dubbelvinst, kom igen nu! Tack här Oskar, nu kör vi! Men höften, Marcus. Vad säger du med höften? Nacken. Bort med handen från nacken. Försvara nacken. Bra, rör på er hela tiden. Någonting måste hända hela tiden. Jobba. Kom igen, rörelse. Du måste jobba lås för att få passering. Marcus, du måste jobba ut med höften. Kom igen. Du måste ändå passera för att få den, så börja passera. Bra, passera Oskar, så fort han gör sådär. Bra Marcus, upp. Kom igen, försvara. Bra. 2-1 i alla fall.